Men du, när man pratar med politiker så brukar de ofta säga det att vården ska vara jämlik, och vi får nästan känslan att den är det också. Men tittar man på det så vet man att det där är inte sant. Nej. Hur ser du på det? Nej, det är inte sant att det är jämlik. Och jag tror när vi pratar med våra sjukvårdsledningen, tycker likadant. Och vi har diskuterat hur tillsammans vi kan åtgärda det här. Eftersom det krävs långsiktiga arbete, och historik också kommer ifatt oss. Hur gör vi idag? Yeah. Först och främst måste vi se det om ojämlikhet som finns utifrån om du är arbetslös, om du är man, om du är kvinna. Och inte om du är invandrare, du får till Sverige. Eller om du har tagit pensionärer, äldre grupper människor också måste komma med i den här processen. Det är inte okej att vi prioriterar kanske de här utbildade människor och inte de som faktiskt har inte utbildning. Men det beror också på var man bor. Om man bor i Västmanland så är det inte säkert att man får den bästa vården. För det är inte säkert att man kan ge den bästa vården. Man kanske måste åka till Skåne. Hur gör man då? Jo, jag vet att vi har vissa specialiteter i sjukvården som är faktiskt framträdande inom cancervården. Men samtidigt, vi har kanske andra områden som vi måste köpa från andra områden. Vi har inte hos oss. Så visst, vi skickar våra patienter till andra län och andra sjukhus för att få hjälp utifrån den behov som man har. Många menar ju att det här med de regioner vi har eller de landsting vi har, det är inte bra, därför att det blir för svårt många gånger. Vad tycker Miljöpartiet? Vill ni ha kvar det som är, eller är ni beredda att ändra? Nej, vi är hela tiden för förbättringsarbete och beroende. Vad vi står idag, om vi är nöjda, men vi måste bli bättre än så. Jag tror också samverkansinsatser, och när vi tillsammans ser på vilka möjligheter utifrån om vi bildar större regioner, jag tror det blir positivare för oss. Mm. Är ni beredda att lägga förslag om det också? Vi har tänk på det mycket faktiskt, och det tror i landstinget hos oss. Vi har gjort en liten försök förra året. Det gick inte riktigt bra eftersom alla partier måste vara med på taget vid det samma sak. Vi tyckte det var okej, så vi börjar nu med regionbildning istället. Vi börjar smått. Vi får se vad regeringen kommer att svara till oss, men vi gör en försök. Till september vi ska lägga en ansökan att bilda regionkommun, eftersom det gick inte tidigare att bilda den större regionen. Men vi gör en försök till 2019, tror jag. Nu ska vi byta fråga. Ja. Det här att vara patient är ju inte så lätt. Dels så får vi vänta, det vet vi. Men det är också så att vi har väldigt lite att säga till om. Det finns ju de som menar att om vi hade ett annat sätt att se på patientens delaktighet, om vi hade kanske ett annat journalsystem där det faktiskt ägande av journalen var patientens. Hur ser du på det där? Jo då. Det som är jätteviktigt, patienten måste ha möjligheten att påverka sin behandling, måste ha möjligheten att tillgång till din information, måste ha om dig själv som patient, till journalen. Vi tycker i högsta graden att det är viktigt, för att vi vet att det kommer att hjälpa patienten själva att läka kanske snabbare sin problem som han har. Men idag är det verkligen inte så, utan det är sjukvårdens egendom. Är ni beredda att lägga förslag om en förändring? Vi vet att det finns på gång en patientutredning som vi till exempel från Landstinget Västmanland, och vi i Miljöpartiet också varit med och format en liten remissvar. I högsta grad vi är intresserade av att driva fråga vidare. Patient måste kunna bestämma själva mera utifrån att vi vet att behovet finns. Mm. Det är ju väldigt mycket en utbildningsfråga också det där, för sjukvårdspersonal som ju inte tycker det så särskilt ofta. Hur ser du på det? Jag tror att det inte kanske är därför att man inte tycker. Det är bara det som politiskt måste skapa utrymme att läkarna ska ha möjligheten också tiden att sätta till sin nya forskningsroll. Vad kan vi göra utifrån den nya evidensbaserade kunskapen som kommer in? Det måste vi politiskt skapa utrymme för läkare, för att det är viktigt för våra patienter. Mm. Finns det någon speciell miljöpartistisk linje när det gäller patientmakt och när det gäller jämlikhet i vården, eller följer ni med någon annan? Ni låter ganska borgerliga, tycker jag. Jag vet inte hur andra låter. Jag vet bara att för oss är en jätteviktig fråga med jämställdhetsfrågor i vården, och inte nog att vi hela tiden förbättrar oss ur befolkning, patientens perspektiv. Det går inte liksom köra som vanligt. Vi måste bli bättre än så.